Ja, så var det lösningar på den uppgaven. Punkt A skulle vara på minus 2, komma minus 1. Det här. Punkt B på 1, minus 1. Det där. Och punkt C ska vara på minus 2,3. Och det här. Se där. Och så brukar vi linjalen till att tegna upp trekanten. Så. B. Vad kallas denna typen trekant? Ja, det är ju tre speciella trekanter man ska kunna namnet på i ungdomsskolan. Och det här är en av dem. Det här är en trekant som har en 90 graders vinkel här. Och den blir då kallt för en rättvinklig trekant. Trekant på någon måte än bara så. Parallell för 7 trekanten ABC slik att A-märket är lik 5,6. Då märker vi av 5,6. Se åt en bög det här. Men vi får allikevel fullföra. Det vi har gjort nu har vi flyttat punkt A till punkt A-märket. Vi har flyttat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 punkter mot höger. Och 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 punkter uppover. Och det ska vi då göra med de andra punkterna. Vi vet ju att C ligger rätt över A, så C-märket vill ligga rätt över A-märket, omtrent där. Så. Och B-märket vill ligga tre punkter till höger för A. Cirka där då. Så är det bara att tegna upp den trekant vi får. Så det gick lite utanför det koordinatsystem som jag tegnade upp, men pytsam, det bryr vi oss inte så mycket om akkurat nu. I hvert fall sånn det görs. Och så må du passa på att tegna en linje som går från A till A-märket för att markera i vilken riktning och hur långt parallellförskjutningen blir gjort. Det var då uppgave 4.